två personer klättrar upp för en balkong för att begå ett rån inne i en lägenhet inne i lägenheten sover en man och en kvinna en kort stund senare rings det in ett SOS-samtal SOS är två, vad har inträffat? jag har dödat två personer välkomna tillbaka till Advokatsnack, David Massi här den här veckan ska vi prata om nödvärnsrätt och rätten till självförsvar. När får man använda sig av våld? Och hur långt får man gå i våldsanvändningen? Som många av er säkert redan har hört så skrev sig tidningarna under föregående vecka om ett dubbelmord som har inträffat i Ulricehamn. Kortfattat om vad vi vet från den händelsen baserat på de uppgifter som har framkommit i media. En man och en kvinna låg och sov i deras lägenhet när två personer klättrar upp för en balkong och bryter sig in i deras lägenhet ett stort tumult utbryter och en kort stund senare ringer lägenhetsinnehavaren in till 112, till larmcentralen och uppger att han har dödat två personer enligt uppgifter i media så ska de här två personerna, som sedermera avled, ha varit maskerade en ska ha varit utrustad med kofot och den andra ska ha burit skyddsväst ytterligare två personer ska ha försökt ta sig in via ytterdörren och just i detta nu så sitter en person häktad för dubbelmordet och två personer sitter häktade för försök till grovt rån. En 21-åring häktas på sannolika skäl misstänkt för dubbelmordet medan en 20-åring och en 17-åring häktas på sannolika skäl misstänkta för försök till grovt rån i samband med onsdagens dubbelmord. Det här är lite kortfattat om vad vi vet från den här händelsen. Så, vad gäller? Hur långt får man gå i sin nödvärnsrätt? Hur långt får man gå i självförsvar? reglerna om nödvärnsrätt regleras i 24 kapitlet brottsbalken en gärning som någon begår i nödvärn utgör brott endast om den med hänsyn till angreppets beskaffenhet, det angripnas betydelse och omständigheterna i övrigt är uppenbart oförsvarlig rätten till nödvärn föreligger mot ett påbörjat eller överhängande brottsligt angrepp på person eller egendom den som är våld eller hot om våld eller på annat sätt hindrar att egendom återtas på bar gärning den som olovligen trängt in i eller försöker tränga in i rum, hus, gård eller fartyg eller den som vägrar att lämna en bostad efter tillsägelse okej, vad innebär då det här? ja, lite kortfattat kan man säga att den som då utsätts för ett brottsligt angrepp, antingen ett överhängande sådant eller ett pågående sådant har rätt att försvara sig om en person utsätts för misshandel, en pågående misshandel, så har den personen rätt att försvara sig genom att slå tillbaka eller om någon till exempel bryter sig in i din bostad ja, då har man rätt att försvara sig, man har rätt att ta till våld för att försvara sig mot det här brottsliga angreppet om vi backar tillbaka till den här händelsen i Ulricehamn utifrån uppgifterna i media i vart fall så tycks det vara så att två personer har brutit sig in i en bostad via balkongen redan där kan man konstatera att bostadsinnehavaren befinner sig i en nödvärnssituation att man befinner sig i en nödvärnssituation innebär dock inte att man får ta till vilket våld som helst det krävs fortfarande att det här våldet som man då utövar inte är uppenbart oförsvarligt och i det här fallet så vet vi att två personer har avlidit, man har alltså tagit till ett mycket allvarligt våld i självförsvar. För att kunna göra någon form av bedömning om huruvida det här våldet som då har använts har varit inom ramen för vad som kan anses vara försvarligt så måste man ta ställning till två frågeställningar ett, hur allvarligt var det här pågående eller inledande angreppet? och två, vilka alternativ har stått till hands för den angripna? det är inte per automatik så att dödligt våld anses vara uppenbart oförsvarligt dödligt våld han omfattas av nödvärnsrätten. Vad vet vi då mer om händelsen utifrån de mediala uppgifterna? Ja, vi vet ju att två stycken ska ha försökt bryta sig in eller till och med har brutit sig in via balkongen. De här två personerna tycks ha varit maskerade, en ska ha burit skyddsväst, en ska ha haft en kofot. Det finns också uppgifter om att ytterligare två personer ska ha försökt bryta sig in i den här bostaden via ytterdörren vi vet också att åklagaren i vart fall är av uppfattningen att två personer, högst sannolikt de som försökte bryta sig in via ytterdörren är misstänkta för försök till grovt rån och just den här sista detaljen är särskilt intressant, för det är nämligen ingen långtgående slutsats att dra och tro att åklagaren är av uppfattningen att även de här två personerna som trängde sig in i bostaden via balkongen var delaktiga i det här rånförsöket. Vad som också är intressant är att det här rånförsöket har rubricerats som ett försök till grovt rån. Det här innebär i sin tur att det där inledande angreppet det här överhängande eller pågående angreppet, det var av ett mycket allvarligt slag. Det motiverar i sin tur ett allvarligare våld från bostadsinnehavaren gränsen för vad som är uppenbart oförsvarligt den skjuts uppåt ju allvarligare brott eller ju allvarligare våld man själv är utsatt för desto mer våld får man själv ta till i självförsvar, i nödvärn även om en framtida domstol skulle komma fram till att det här våldet som lägenhetsinnehavaren eller bostadsinnehavaren använder sig av, nämligen det dödliga våldet har varit uppenbart oförsvarligt även om en domstol skulle komma fram till det finns det fortfarande utrymme för att frikänna den här personen det finns nämligen ytterligare en regel i 24 kapitlet brottsbalken, nämligen sjätte paragrafen om nödvärnsexcess det är ju inte helt orimligt att tro att den här lägenhetsinnehavaren som låg och sov när de här två personerna bröt sig in hamnade i en panikartad situation hans handlingsutrymme måste ha varit ytterst begränsat att ringa polis till exempel var antagligen inte ett rimligt alternativ, De här personerna höll ju på att bryta sig in i hans bostad att fly bostaden tycks heller inte ha varit ett alternativ då ytterligare två personer har försökt ta sig in via ytterdörren det finns därför god grund att anta att den här personen har befunnit sig i en situation, att hans agerande har varit inom ramen för vad som är försvarligt och att han under alla förhållanden har befunnit sig i en nödvärnsexcess situation allt det här jag har pratat om hittills, det är baserat på de mediala uppgifterna och som jag har sagt många gånger, lita inte enbart på de mediala uppgifterna, vänta tills tingsrättens dom domstolen kommer ju göra en bedömning baserad på bevisningen i målet det kommer ju så småningom finnas en brottsplatsundersökning det kommer finnas blodspår, det kommer finnas vittnen som kommer uttala sig om händelseförloppet och kanske kommer det vara på det sättet att det som framkommer av den bevisningen visar att gärningen var uppenbart oförsvarlig eller att den misstänkte i det här fallet inte hamnade i en situation där han svårligen kunde besinna sig man skulle till exempel kunna tänka sig att de här gärningsmännen när de bröt sig in i bostaden men blev påkomna, försökte fly man skulle kunna tänka sig en situation där det brottsliga angreppet upphörde men där lägenhetsinnehavaren fortsatte att utöva våld trots att det inte längre förelåg någon nödvärnssituation det är ju omständigheter som i så fall skulle tala för en fällande dom men hur det slutar i det här enskilda fallet, ja det får vi reda på så småningom när tingsrätten har meddelat sin dom just det här rättsfallet är särskilt intressant enligt min uppfattning jag tror att allmänheten är av uppfattningen att man rimligtvis borde ha en långtgående rätt att försvara sig i sin egen bostad när personer bryter sig in i ens egna bostad så måste man få ta till det våld som krävs för att försvara sig mot det här angreppet jag tror personligen att många är av uppfattningen att man får gå oerhört långt för att skydda sig mot angripare som bryter sig in på det här sättet men ibland så korrelerar inte allmänhetens uppfattning med juridiken det finns avgöranden där människor har brutit sig in i en bostad eller sökt upp en annan person i dennes bostad och där bostadsinnehavaren har försökt försvara sig men ändå dömts till exempel för vållande till annans död så, det ska därför bli högst intressant att följa vad slutresultatet blir i det här fallet vad tycker ni? hur långt borde man få gå när någon bryter sig in i ens egen bostad? spelar det någon roll vilket våld man använder sig av? borde man ha rätt att använda sig av vilket våld som helst? eller borde det finnas gränser för hur långt man får gå? tyck till i kommentarsfältet här nedanför jag hoppas att ni tyckte att avsnittet var intressant tryck på den här gilla knappen i så fall och glöm inte att prenumerera på den här Youtube-kanalen. tack för idag, vi ses nästa måndag